Hässleholm ligger i Göingebygden, Skåne län. Nässjö ligger i Småland i Jönköpings län. Att köra från Hässleholm till Nässjö tar 2 timmar och 47 minuter. För att köra mellan Hässleholm och Nässjö kör man mestadels på länsväg 117 och E4. Vägavståndet mellan Hässleholm och Nässjö är 215 kilometer. Om man inte vill köra så går det att åka SJ snabbtåg direkt Hässleholm-Nässjö. Tågresan tar 1 timme och 16 minuter. Hässleholm växte fram som en järnvägsknut och utvecklades till ett industrisamhälle i slutet av 1800-talet. År 1889 grundades AB Hässleholms verkstäder för tillverkning av kvarnmaskiner. Man tillverkade även motorvagnar, dresiner och järnvägsmaterial. ...19435 invånare bor i Hässleholms tätort 2020. 18472 invånare bor i Nässjö tätort 2020. Även om det bor 973 fler invånare i Hässleholm så skulle man kunna säga att de båda järnvägsknutarna Nässjö och Hässleholm är ganska lika och befolkningsmässigt ungefär lika stora. Nässjö var från början en liten kyrkby, men efter år 1864, när beslutet togs att Södra stambanan skulle dras genom orten, växte Nässjö snabbt. Med tiden blev Nässjö stad och nu som då är Nässjö främst känt som en stor järnvägsknut. Nässjö utvecklades till ett municipalsamhälle 1881. Fick köpingsrättigheter 1890 och blev stad 1914. Samma år som Hässleholm fick sina stadsrättigheter. Nässjö och Hässleholm är alltså 2 jämngamla städer. På första avenyn finns statyn La Gamine som är franska för flickan. Det är ett verk av konstnären Axel Olsson. Man skulle kunna tro att flickan tar en selfie, men eftersom statyn är från 1990 så är det en spegel hon har i handen. På Stora torget i Nässjö finns en staty över Nils Nicke Bergström som var en av Sveriges främsta bandyspelare genom tiderna. Nässjö stadshus är en byggnad på Rådhusgatan 28 som inrymmer kommunledningskontor samt barn- och utbildningsförvaltningen. Stationshuset i Nässjö har byggts om flera gånger, senast var 1993 då det fick en extra våning. Från Nässjö går direkttåg till Stockholm, Malmö, Växjö, Vetlanda, Halmstad och Jönköping. Härifrån går även rälsbussar till Eksjö.
station är en viktig järnvägsknut i södra Sverige. Härifrån går det direkttåg till Stockholm, Malmö, Kalmar, Göteborg, Helsingborg, Kristianstad, Karlskrona och Markaryd. Hässleholm är den nionde största tätorten i Skåne län. Nässjö är den tredje största tätorten i Jönköpings län. Nässjö kyrka invigdes 1909. Den är byggd i rött tegel i så kallad nygotisk stil. Hässleholms kyrka är också byggd i tegel. Den stod klar 1914.